Hej. Hej, jag heter Anna. Och jag heter Linda. Vi ska ta med dig på en rundtur för att se lite av det vi har tänkt att den här tjänsten ska innehålla. Blir det biogas eller elbil idag, Linda? Vi kör elbil. Ja. Anna, vi hade ju tänkt att vi skulle visa upp lite tillsynsområde som vi hade tänkt på den här tjänsten. Men visst finns det utrymme för egna önskemål? Ja, men såklart. Vi försöker ju dela upp tillsynen mellan oss utifrån våra olika intressen, så långt det är möjligt. Bakom oss har vi Kristianstad Fjärrvärmeverk. Mm. Fjärrvärmen i Kristianstad produceras i huvudsak av biobränsle och då flis. Och denna verksamheten är en tillståndspliktig verksamhet och som även är en ID-verksamhet. Alltså en industriutsläppsverksamhet. Just det. Okej, Anna, tänk värda tankar om täkt. Ja, i Kristianstad så har vi allt ifrån stora bergtäkter, som den vi står vid nu, till mindre grustäkter. Totalt är det ett tiotal. Och vad är bra att kunna om man ska tillsyna täkter? Ja, jag tänker att ett intresse och kunskap inom geologi är ju bra. Det är det. Och det är även bra att ha kunskap om vattenutsläpp, naturvård, vibrationer och buller. Mm, absolut. Okej. Mot nästa mål. Vi har nu förflyttat oss till Pyntens pumpstation, där man släpper ut spillvatten från det centrala reningsverket här i Kristianstad tillsammans med dag- och dräneringsvatten. Vi hade gärna sett att du kom in med kunskap och intresse för frågor som handlar just om utsläpp till vatten. Okej, Anna. Förorenad mark, det är något som ligger dig väldigt varmt om hjärtat. Ja, hur kan man inte tycka att det är intressant? Inget ärende är det andra likt och man utmanar ständigt. Och i Kristianstad, som på så många andra platser, så pågår det ju nu många samhällsbyggnadsprojekt. Ja, och gräver man så hittar man. Så vad skulle du önska dig? Vad skulle du vilja ha? Jag skulle vilja ha dig som kollega som också tycker det är intressant att tampas med de här frågorna. Men det är inte bara tillsynen vi har att erbjuda. Vi vill ju även visa upp vår arbetsplats här i Rådet Skåne med några av våra fantastiska kollegor. Så välkommen till oss.